Helvete, ja. Så kan ni prova. Jag tar in det värsta ni har. Det är väl i princip samma sak, för att det är bara i stan med de balla grejerna. Typ Åkersberga, eller? Typ Åkersberga. Eller Åkersberga. Eller Strängnäs. Eller i Fjolträsk, Stockholm. Då kan man alltid fråga sig i alla fall, typ det här.